Hej, tack så Varsågod. mycket. Tack Sara. Tack Sara. Jag heter Mia Lindgren och jag jobbar på Artifex som är ett projekt på Stenebyskolan och också Mariestad, Da Capo och Tibro Hantverksakademi. Och vi jobbar med hållbart företagsstöd inom de här områdena där folk utbildas på Stenebyskolan, alltså så här, konst, hantverk och design. Men jag har gjort en koll på vad som har hänt de här 5 åren. För det här drog ju igång 2015 och har hållit på fram tills för ett år sedan. I januari 2020 så delades den sista idépengsomgången ut så som den har sett ut hittills. Och nu har jag ringt runt till, inte alla som har fått idépeng genom åren, men väldigt många av dem och ställt lite frågor och vi har varit intresserade av drivkraften bakom, men också vilka effekter det här har gett. Och lite så här kan idépeng se ut. Det ser liksom väldigt olika ut. Det är ju många projekt som har genomförts under de här 5 åren. En fråga som vi ställde till de här som har fått idépeng är ju vad är idépeng? För jag tänker att ni har säkert idéer om vad det här är och från vårat håll, liksom, de som har delat ut pengarna, så har vi idéer. Men från de här kulturskaparna så fick vi många fler bilder av vad de anser att det är. Och det som var tydligt här är ju att det inte bara ses som finansiering. Utan det är någonting som ger självförtroende. Det är framförallt ett sätt att förverkliga projekt. Det är en start för de som är nya i sin profession och försöka och lära sig att driva projekt. Det är hjälp med spridning och kontakter. En kickstarter, det är lokal utveckling. Och liksom ett sätt att grow community. Och det är väldigt fint att det är den här bredden på det här stödet. Så det är ju mer stöd än finansiering skulle jag kalla det. Det är också ett sätt, uttryckte någon, att kunna vara verksam i den här regionen och på den här platsen. Även om man inte är bunden till platsen i sitt arbete så är det en stor del av profilen att man bor här och är verksam här. Så här har det varit då att det har gjorts 3 stycken utlysningar per år. Så det är ganska generöst, oftast är det ju en utlysning eller kanske 2. Men här har det varit 3 stycken. Det har funnits 300 000 avsatta per år till det här, så att det har varit ungefär 100 000 per omgång som man kunnat söka om. Och man har varit tvungen att vara student eller alumn eller personal på Stenebyskolan. Sen när man har gjort den här ansökan och fått de här kriterierna som Sara pratade om, då är ju det som kanske också skiljer idépeng från andra finansieringsformer att det har varit en lokal jury som består av personer från olika delar i samhället. Så att den juryn som ni ser här, ni ser några av dem här idag. Då är det rektor för Stenebyskolan, en person från Companion, Dalslångens utvecklingsråd, näringslivsutvecklaren och en lokal företagare. Så att där har liksom mötesplats tagit ett steg tillbaka och låter juryn avgöra vilka av de här projekten som ska få medel. Och sen så har projekten genomförts. Och där, någonting också som skiljer lite från många andra är att det inte har varit något krav på återkoppling. Vi har liksom starkt uppmuntrat till det. Och vi har också liksom velat se vad som händer i projekten. Men man har inte behövt att lämna in någon sån här redovisning till exempel. Och under de här 5 åren så är det 53 projekt som har genomförts. Och totalt så har det
utdelats lite drygt 1,6 miljoner. Och i snitt så har det varit 31 000 kronor per projekt. Och de här siffrorna, de tycker jag är nästan de roligaste att få visa för er. För att det ser så himla bra ut när det kommer till könsfördelning. Både i liksom projekten och hur mycket pengar som har gått till kvinnor och hur mycket pengar som har gått till män. Så den här är lite, ja, den här staplarna ligger mig lite varmt om hjärtat. Jag tänkte jag skulle berätta om några exempel på projekt som också visar bredden. Det här är ett projekt som heter Lyfta skog. Som har blivit ett utomhusgym i Dals Långed. Och det här kom till i somras, så det är ganska nytt. Har ni varit och besökt det, ni som bor i Dals Långed? Ja, ser lite nickar. Och då var det Alice Hultin och Johan Andersson som drev det här projektet. Tillsammans med, eller i samarbete med Dals Långeds idrottsklubb, lokala skogsnäringen, Dals Långeds utvecklingsråd och Bengtsfors kommun. Och de fick pengar i två omgångar. Jag tror att de kanske är det enda projektet som har fått i två omgångar faktiskt. Dels för en förstudie, för att titta på hur ser andra utegym ut, och sen också för genomförandet. Och Alice, hon säger så här, att jag är intresserad av lokal utveckling och social antropologi och community involvement genom design. Och det här är det första projektet som jag har genomfört med detta fokus, så jag har lärt mig mycket. Nästa projekt är också ett väldigt synligt projekt om man är i Dals Långed. Det är Studio Växt som är ett coworking space. Det drog igång, jag måste titta på nästa bild. För ett år sedan, 2020, drog det igång. Och då är det 7 personer som är initiativtagare till Studio Växt. Och nu har det växt lite och det är några fler som hyr in sig. Mötesplats Steneby hyr in sig till också. Och det här gjordes tillsammans med Not Quite och Steneby Cement och Companion. Och deras drivkraft låg i, eller de sa så här: "This project re-establishes as long as a place for professional people, not just a place for students, but creativity. It makes us believe in Dals Långed." Så nu finns den här platsen för människor som vill fortsätta och bo i Dals Långed efter studierna. Jättefint. En annan typ av projekt, Steneby Bellcasting, som genomfördes för drygt ett år sedan av en utbytesstudent som hette David Snow Wilson. Och han var på Steneby ett halvår och läste någon fördjupningskurs i metall. Och han jobbade med att gjuta klockor, såna här, ja, ni vet, kyrkklockor, fast inte för kyrkor. Så att då hade vi i februari i fjol en bellcasting kväll där han göt en sån här klocka inför publik. Och det här gjorde han tillsammans med Makerspace Steneby och Karin Kent Grundberg och Dals Långeds allmänna bastu. Och den här klockan är till bastun. Jag tror inte att den är uppsatt än. Jag kollar på dig, Roger. Du kanske vet mer om den här. Jag tror att den ska sättas upp i sommar. Visst är det så? Och du har ljudet avstängt. Jo, men den ska upp och finnas i bastun framöver. Då ska man klinga i klockan när det är dags för att bada bastu, är ju tanken då. Det görs en hylla. Inte riktigt klart än, men det kommer nog att bli klart i sommar. Ett kommunikationsmedel alltså. Mm.
Och David han sa så här, this project was important because it helped engage the local community outside of the school. Så det här var ju liksom projekt som vände sig ja, utåt. Och sen det sista exemplet som jag har här är Kneg som gör arbetskläder i Fengefors. Och Fengefors ligger ju vad är det, 1,5 mil från Dalslånghed. Och de fick stöd 2017. Då fick de för att börja på sin process. Alltså de ville göra arbetskläder. För att de såg att det fanns ett behov av det på Not Quite, där de är verksamma. Men de ville göra liksom en förstudie så att de kunde se så här, vilken typ av kläder, hur ska de se ut, hur har man använt arbetskläder tidigare. Så att de gjorde liksom grundjobbet med hjälp av idépengarna. Och det här är ju ett klädmärke som finns kvar och finns att köpa. Och Ulrika hon säger så här att jag jobbar med Kneg i princip dagligen och har gjort sedan vi började. Det är min bas. Att skaffa ateljén och utrustningen har lett fram till att jag tagit mig andra somnadsjobb i en omfattning jag inte skulle ha gjort annars. Så det här är ju så här fyra... Ja, men lite olika och lyckade exempel på idépengar. Och jag har ju pratat med många fler än de här exemplen. Så att jag tänkte att ni skulle få höra lite röster. Vad kulturskaparna säger och tycker om idépeng. Och först, för vi har liksom varit intresserade av... Så här, ja, men det, de personliga drivkrafterna, varför vill man det här? Varför, vad är intressant med de här projekten? Också för att det här ska vara projekt som vänder sig utåt. Det ska inte vara... det är ju liksom, det kommer ju ur personliga drivkrafter, men projekten ska inte vara personliga. De ska vara något i samverkan med samhället. Så då kan det handla om så här att det är viktigt att prata om döden. Det kan vara en personlig drivkraft. Integration mellan nykomna svenskar och studenter och lokalsamhället. Ja, men det här med arbetskläder. Att det faktiskt inte är så lätt att få ta på arbetskläder som är slitstarka och praktiska. Eller att Dalslånghed ska ha en mer nyanserad fritid. Och att det inte finns liksom någon så här keramisk utbildning på, i Dalslånghed. Att man åstadkommer mycket bättre saker i grupp. Och att en person upplevde att det här var liksom den mest kreativa platsen som den har varit på. Men att man blir liksom låst in i sina... utbildningsinriktningar. Så då jobbade den här personen med liksom, att vara mellan utbildningar. Sen är det några som pratar om mountainbiking. Att det liksom kommer ur den så här personliga intresse för mountainbiking eller klättring för den delen. Och hur man skulle kunna sammanväva det med sin framtida profession. Också gratis träningssammanhang. Att det finns ett behov av det. En annan person pratar om det här med relationerna till de äldre generationerna. Sin farmor och farmödrar och mormödrar. Och att det inte finns någon... kreativ hubb i, eller infrastruktur för det i Dalslånghed utan att man får göra det själv. Och att man kan göra saker som är liksom utanför skolan om man är en student och testa sitt arbete. Och sen jag hoppas, det är någon granne som såg ner något träd här hos mig. Det stör inte er va?
Nej, det är så som det är. Ni får säga till om det blir störigt att det låter för mycket. Effekterna, de är ju jättespännande. Och då är det ju både sånt som rör de här personerna som har gjort eller initierat projekten och sånt som rör lokalsamhället. Men att man vågar söka sig utanför skolan, det är ju väldigt bra att man får liksom börja ta de här första stegen. Ett projekt har lett till att man kan ha gett anställning till en person till. Utställningar, att man blivit kontaktad till det. Hålla kurser, att man har inlett nya samarbeten och testat samarbeten. Och att man kunnat fortsätta jobba med det här. Det är ju också en väldigt fin effekt att kunna säga det om idépeng. Att man känner att det här det är någon som tror på mig. Jag fortsätter jobba med det här. Sen är det också sånt här att ja, men öppna ögonen för VR. Något som många har talats om men inte så många har testat. Och att biking-communityt har ökat. Fler är intresserade. Och att Dalslånga är den plats som man kan stanna på. Inte bara ta sin examen och dra. Varje projekt har ju haft samarbetspartners. Och jag tycker att det är lite spännande att se vilka olika typer av samarbetspartners som man har haft. Och det kan ni ju läsa här. Det är allt från byggföretag till fotografer, idrottsklubb, kommunen såklart, hemslöjdskonsulenter, arbetsförmedlingen och också åldersmässigt från liksom årskurs 5 i Bäckefors till äldreboenden. Så att det här är bara några av de samarbeten som har skapats genom projekten. Sen frågade vi hur viktig mötesplats eller hur mycket viktig idépeng var för projektets genomförande. Och då sa 85% att det var mycket viktigt. Så vi kan väl anta att många av de här projekten inte hade blivit genomförda utan att idépeng hade funnits. Sen har man ju använt Mötesplats Stenenby i projekten på olika sätt. För att som jag sa så har det inte bara varit ekonomiskt stöd utan man har också kunnat få coachning i hur man skriver en projektansökan. Och det är ganska många som har använt. Man har också kunnat få coachning under projektet. Och sen också de som kommer som inte har så där jättebra lokalkännedom har kunnat få hjälp att hitta samarbetspartners. För det är inte så lätt att förstå vilka som är aktiva i området där man verkar. Om man inte kommer härifrån. Och sen har vi också hjälpt till att kommunicera aktiviteter och resultat. Men sen har man också använt Mötesplats Stenenby på andra sätt. Genom att låna teknik. Genom en idépengsfrukost där vi har pratat med studenter framförallt. Under en frukost berättat om idépeng. Hur det är och hur man gör och hur man söker. Den här coachningen, att man kan prata av sig utan att det lämnar rummet. Tillgång till maskiner och verktyg. Och också att vi har liksom använt en del av de här projekten i Mötesplats. Alltså att vi har beställt kläder från Kneg till exempel. Och att vi hyr in oss på, eller på Studio Växt. Och försökt att liksom öppna flera dörrar. För vi har ju velat att de här projekten ska liksom gå vidare. Och att de här personerna ska göra flera projekt. Och ja, det är ju ett växthus det här för kulturskapare. Och sen andra saker som man har önskat. Mer så här tillgångar till maskiner, inspelningsplatser, kontor, sådana saker.
mer samarbete och diskussioner mellan projekten. Också någonting som man skulle göra bättre om man gjorde det en gång till är ju möjligheten att presentera projekten mot lokalsamhället. För det har skett några gånger, men det skulle kunna ske igen. Också så här, stöd att ta vidare projekten så att de kan komma upp till liksom nästa nivå. Och en del projekt har liksom behövt så här, större investeringar för att kunna fortsätta. Sen nämnde jag ju att vi inte har liksom ställt något krav på redovisning. Och när jag frågade om det så var det lite så här hörta vad man tyckte om det. Hälften tyckte att det var bra och inte, att vi inte hade ställt så mycket krav på det. Och att vi, man har istället kunnat liksom fokusera på att genomföra projekten. Och hälften tyckte ungefär att man jobbar bra mot ett liksom, krav. Och det här är väl lite hur man fungerar som person. Men jag tycker att också ifall det är några av er som funderar på att göra något liknande, så kan det vara intressant att ta del av de här tankarna. Och då kan det vara så här att de som tyckte att man inte skulle ställa något krav på redovisning, då kan det vara så att man kan ha redovisning om det är över en viss summa. Men också att kraven kan bli styrande och att man jobbar mot dem. Och att det inte behöver vara att man lämnar en ekonomisk redovisning eller liksom skriver en lång text, utan att man får återkoppling, att det är bra, för att då gör man en analys. Och det skulle också kunna vara så här, en broschyr som man lämnar ut en gång om året. De här projekten har genomförts. Så det här är ju liksom tankar att ta med sig. Idag används projekten på lite olika sätt som referens. En del arbetar dagligen med sitt projekt. En del projekt är pågående och ska liksom genomföras fortfarande. En del är avslutade. En del har fått andra arbeten till följd av projekten. Och så är det också att man använder liksom projektets resultat som privatperson. Om man tänker ur Mötesplats Stenebys perspektiv, för nu har vi pratat om liksom kulturskaparnas perspektiv, då jobbar ju Mötesplats Steneby för att det ska vara möjligt att bo och arbeta med kultur i landsbygden. Och då så bidrar liksom idépeng, den idén, bidrar till den här måluppfyllelsen genom att man löser lokala behov genom kultur. Och det här decentraliserade och lokala beslutsfattandet. Så det är liksom ett perspektiv på det. Det andra är ju liksom kulturskaparnas perspektiv, att det här blir ett växthus för kulturskapare. Och också att det bidrar till kulturföretagsutveckling. Och sammantaget så blir ju det en kulturdriven landsbygdsutveckling. Och med att så kulturen lyfter genom det här. Och om man ser ur lokalsamhällets perspektiv, nu har jag inte pratat med liksom samarbetspartnerna eller lokalsamhället, utan bara med kulturskaparna. Men de projekt som man kan se med sina blotta ögon när man går runt i Dals Långed är ju till exempel Långeds allmänna bastu. Cykla Gul, som är en cykelpool där man kan hyra cykel. Steneby Makerspace. Lyfta Skog, som är den här träningsanläggningen. Keramikkiosken, som är under uppbyggnad. Studio Växt. Kneg, de är ju verksamma i Fängefors, men folk har ju på sig knegkläder i Dals Långed. Har man tur kan man vara med på en årlig äppelpressardag.
Detta sker på hösten. Stenby Bellcasting, den ska upp då i sommar tror vi. Och en klättervägg som också ska upp nu i sommar. Som kommer sitta på Folkets hus. Så det, ja, men det är ganska mycket saker som man kan se med sina blotta ögon. Och förslag på fortsättning. Anders pratade ju lite om det. Att det är in en ansökan just nu om en återupprättning av idépeng. Och sen så är det också på gång en grupp med lokala aktörer. För det viktiga här är ju liksom den här lokala förankringen och medverkan. Både beslutsmässigt och ekonomiskt. Så att jag tror att vi återkommer till det här lite i samtalet. Anders vet mer vart vi står just idag kring detta. Och med det säger jag tack så mycket. Thank you.